Förändra och förnya ditt hem med hjälp av våra tapeter. Att tapetsera själv är enkelt och smidigt. Följ bara våra råd och förbered med rätt redskap. Förutom tapet och någon vovenlim behöver du hink och något att röra limmet med, svamp eller trasa, vattenpass, tapetkniv, tumstock, skarvrulle, pensel, tapetborste, skärstöd och blyertspenna. Börja med att se till att väggen du ska tapetsera är ren och slät, fri från borrhål, gamla tapetskarvar och andra ojämnheter. Din tapet kommer i en eller flera rullar. Läs noga igenom monteringsanvisningen innan du sätter igång. Börja med att klippa isär vådorna och passa samtidigt på att kontrollera din tapet. Tapetvåderna är markerade i nummerordning så att du enkelt ska se i vilken ordning du ska sätta upp vådorna. Limmet kommer i pulverform och blandas med varmt vatten. Börja från vänster. Dra ett svagt blyertsstreck, en vådbredd, alltså 45 cm, in från vänster hörn. Ta hjälp av ett vattenpass så att strecket blir helt lodrätt. Limmet penslar du direkt på väggen. Limma bara lite mer än en vådbredd i taget, eftersom limmet kan hinna torka om du limmar hela väggen på en gång. Alla vådnummer ska vara uppåt, alltså mot taket. Häng upp första våden efter ditt blyertsstreck. Var noggrann med att den första våden hamnar rakt. Då kommer resten av tapetseringen att gå enkelt och smidigt. När första våden är på plats använder du händerna eller en tapetborste för att släta ut eventuella luftbubblor. Arbeta dig från mitten av våden och utåt kanterna. Om du har lagt till extra centimeter på höjden, se till att första våden hamnar mitt på väggen i förhållandet mellan golv och tak. Montera nästa våd kant i kant med den första. Se till att mönstret passar in med den första vådens mönster. Använd händerna för att försiktigt trycka ihop vådorna så att skarven inte syns. Använd en skarvrulle för att pressa ner skarvarna ordentligt mot väggen. Torka bort eventuella limrester från tapeten med en fuktig svamp eller trasa. Sedan är det bara att fortsätta tills alla vådor är på plats. Om en våd hamnar fel kan du försiktigt dra bort den och fästa den på nytt. När du känner dig nöjd så skär du rent vid tak, golvlister och hörn. Vi hoppas att du kommer trivas i ditt nya rum.